Tjena! Idag är jag och besöker en ny kyrkoruin. Skallsjö kyrkoruin. Den uppfördes någon gång på 1200-talet och 1685 så förlängde de kyrkan cirka 9 meter. Så det blev lite större kyrka. Kyrkan uppfördes av gråsten och var putsad både in- och utvändigt. Och taket var av takspån. Konrad Wilhelm von Döbeln skänkte en altartavla till den här kyrkan år 1758. 1774 så reparerade kyrkan. Varvid bland annat innertaket välvdes och målades. Det är en hel del trafik. Som sagt, målades då och vapenhuset i väster murades förmodligen igen under den här reparationen. Eller möjligtvis på 1800-talet. Jag ska gå bort här nu, ska vi se, så får vi gå in i kyrkan. Åren 1861 till 1863 så uppfördes det en ny församlingskyrka 2 kilometer härifrån. Jag ska bara stänga grinden efter mig här också. Och därefter så övergavs den gamla kyrkan. Ja, här har vi den gamla kyrkan. På grund av ett mycket kraftigt förfall så revs kyrkan 1896. Men innan dess så var den gamla kyrkan inte fredad för åverkan. Till och med gravarna i kyrkan här blev uppbrutna. Nu ska jag läsa innantill här en gammal tidningsartikel. I Skaraborgs tidning nummer 20 lördagen den 19 maj 1894 så står det att läsa följande. Skallsjö gamla kyrka, ett rof för vandalism. I passerandet av vägen mellan Göteborg och Alingsås fästes vår uppmärksamhet på det gamla templet, vilket vi på närmare håll ville taga i betraktande. Den gamla kyrkdörren, den hängde vidöppen på sina rostiga gångjärn och vi trädde in i templet där vinden fått fritt spelrum. Det gamla takvalvet av trä brakade och knakade, vart ögonblick hotade att störta ner över det inträdande. Fragment av kyrkans inredning, bilder med mera låg och strödda runt omkring. Under koret ett gravvalv där en adlig familj är högsatt eller bisatt. Luckan till valvet stod öppet och de blanka kistplåtarna glänste som stjärnor i det mörka gemaket. En hemsk syn var att se en liten kista vars lock hälften borta och var i låg ett litet mumielikt skelett. Ja, det var synd att kyrkan fick förfalla på det här viset. Men som sagt, kyrkan revs 1896. Men ruinen renoverades här någon gång 1936-37. Och jag tror att de rätt nyligen har varit här och bättrat på den lite grann här. Den medeltida dopfunten återfann de här med reparationen på
1930-talet tror jag, och den finns nu bevarad i den nya Skallsjö kyrka, om jag är rätt underrättad. Får väl ta och göra ett besök på den också så småningom. En rätt ovanlig kyrka. Men nu ska jag byta kamera ifrån telefonen till min riktiga kamera, och så ska vi gå runt och göra en EMF-svep här. Tror jag ska lägga ut en kattboll och eventuellt en rempod också. Ska vi se om det händer något. Ja, då har jag satt upp en kattboll här. Och så borta på en gravhäll här har jag satt upp min rempod. Och så ska vi börja och gå med min EMF-mätare här. Ska börja här borta vid altaret. Ska vi se. Finns det någon med mig här? Finns det någon energi kvar här? Någon kyrkobesökare? Präst? Eller någon som är gravsatt här? Ni får gärna röra på den lilla bollen här. Så blinkar den i många fina färger. Eller så rör ni på den här lilla svarta lådan med gröna lyktan på jag har i handen. Så kommer den att lysa upp i många fina färger också. Och jag har en annan liten svart låda här. En metallpinne på. Rör ni på den så kommer den att låta. Och massa lampor också som tänder sig. Eller små lyktor. Får gärna komma fram och ta på min låda här. Den är inte farlig. Jag heter som sagt Hasse. Jag vill bara veta om ni finns kvar här. Om någon finns kvar här. Ja, här inne i kyrkan var det rätt lugnt i alla fall. Vi ska gå på utsidan och titta här lite grann. Här är en minnessten om kyrkan. Skallsjö gamla kyrka. Fick jag faktiskt en liten träff. Tack ska du ha. Finns det någon här? Tack. Tackar. Får gärna ta mer på den här. Tack. Då har jag någon med mig här. Är det någon som är begravd här? Tack. Jättetack. Är du begravd här?
Kan du backa undan lite? Den var rolig, ja. Men kan du backa undan lite? Tack. Nej. Om du backar undan lite så kan jag ställa någon fråga. Ja, här finns inga ledningar någonstans här på den nästa platsen. Jag tror knappast det finns något nedgrävt här heller. Oj, det var väldigt vad de blinkar här. Ja, kul. Tack ska du ha. Vad kul att du visar att du finns här. Så jag går vidare här och ser om det finns något mer här. Är det du som följer med mig eller? Är det det? Tycker det var roligt det här? Är det ingen som har gjort någonting sånt här förut? Tack. Tackar. Tack. Kul. Tackar, tackar. Det är lustigt att jag får träff här utanför. Här finns inga lampor eller någonting som ska belysa kyrkoruinen. Så det kan inte vara några kablar som påverkar det här heller. Tack. Är det någon energi här också? Tackar. Är det en man som är med mig här? Är det? Eller är det en kvinna? Är det lilla barnet som de hittade i kistan här? Är det du som är här? Är det det? Har du inte fått frid här? Tack ska du ha. Det är en lastbilschaufför och ställde sig där, han ska väl ha rast. Kommer han väl snart undra vad jag gör för något. Men om det är du som är här, barnet, vem det nu är, jag vet inte det, så finns det en liten rolig boll där på stenen där, framme vid altaret där. Om du tar på den så kommer den att blinka jättemycket. På den lådan som ligger inne på gravhällen där inne i kyrkan så kommer den att låta också. Jag ska ta och flytta ut rempodden och bollen på utsidan här så ska vi se om jag får några utslag på den där. Den vill inte sluta tjuta rempodden här, inte för jag satte på kameran så slutar den. Jag ska lägga kattbollen här också ska vi se den. Ja.
Ser du hur fint den blinkar, kattbollen? Om du rör på den så kommer den att blinka igen. Eller om du tar på den här pinnen igen som du gjorde nyss. Verkar den här roligare, eller? Det var den, ja. Men om du tar på den bollen som är där nere så kommer den att blinka ännu mer. Ja, som sagt, jag filmar inte med mobilkamera. Tackar! Jag filmar inte med mobilkamera, utan jag filmar med min Nikon-kamera som inte ger utslag på EMF-mätaren. Det är en punkt här som någon är med mig. Jättekul. Om jag går härifrån, vågar ni ta på de där apparaterna jag har där då? Lilla lådan och bollen. Tackar, tackar. Eftersom du är utanför kyrkan, är det någon som är begravd här? Är du begravd här? Så fall så ta på lådan. Du är inte begravd här. Är du prästen? Eller någon av prästerna som har varit här. Nu är ingen här igen. Är du något barn? Någon har lämnat mig. Ska ta bort de här grejerna här och så ska jag gå ner och titta på ett par gravar också. Lite grann här. Finns det någon? Oj, oj, oj. Jag hann inte ens fråga. Jag har alltså någon med mig här. Tackar, tackar. Konstigt, för min EMF-mätare blinkar emellanåt och kameran fångar inte upp det. Jag har aldrig varit med om förut. Det var skumt. Har vi någon med oss här i denna graven? Det har vi. Den här hade jag med mig någon. Jag hade lite kraftigare energi. Tack. Får gärna ta på den bollen som ligger där uppe.
Jag kan flytta ner den. Om du har lättare att ta den där nere. Får du välja om du vill ta på bollen eller om du vill ta på den lådan. Var inte det lika intressant? Nej. Får bollen ligga kvar där. Då ska jag gå bort här och kolla. Finns det någon med mig här? Ingen med mig här. Tack. Tackar, tackar. Varför tar du inte på bollen om den här lådan är så intressant? Kan du backa undan? Nej, du behöver inte gå närmare. Backa undan. Tack. Är du en man så ta på lådan. Du är en man. Okej. Tack ska du ha. Ja, jag ska gå och testa på ett annat ställe på kyrkogården här ska vi se. Ja, vill du inte det? Okej. Jag ska göra det i alla fall. Kommer tillbaka till dig. Finns det någon med mig här? Här måste ju många ha gått igenom här. Ingen som har gått igenom här, eller som finns kvar här som har gått igenom här. Lägg ut här på... Ja, tackar. Gå ut på den gamla kyrkogården här. Det finns inte så mycket gravstenar det är kvar här, men tydligen finns det någon kvar här. Vad vänligt. Tackar, tackar. Är du begravd här? Om du är begravd här kan du gå upp ända till orange då. Eller ända till rött om du vill. Orkar du inte?
Här ligger lite stenar kvar. Undrar om det kan ha varit någon grund för någonting. Jag vet faktiskt inte var klocktornet stod. Det var en liten fyrkant på andra sidan. Ja, tack. Där borta, det kan ju ha varit ett klocktorn eller om det har varit någonting annat, jag vet inte. Kan det ha varit någon begravningsställe någonstans eller något. Där. Den här ger lite utslag även ute på kyrkogården. Det är väldigt snällt. Tack. Tack. Det finns en hel del själar kvar här tydligen. Det här är ju nästan ett ställe jag ska återkomma till. När det är lite mörkare. Jag har med mig små maskiner som ni kan prata i också. Mycket intressant. Tackar. Tackar. Och det är ju en bit ifrån kyrkoruinen här, så det måste ju vara någon som är med mig här. Som är begravd här. Du är begravd här. Är du begravd här? Det är du. Är det många som är begravda som är med mig här? Är ni många här? Då ska jag gå och göra ett svep nere vid gravhällarna. Där borta. Oj, tackar. Tack. Ska vi se om det händer något där borta. Då börjar vi här, ska vi se då. Finns det någon som är med mig här? Tack. Tackar. Är du begravd här? Tack. Oj, det här var ju nästan hemskt. Här under vilar Olof. Anno 1698 med sin står nog hustru, kära hustru ska det nog ställa då. Och dotter anno 1799 salig het. Är döda. Jag vet inte var det står. Det är nog någonting på latin. Vi får se om jag hittar någonting om det här i om jag googlar sen.
Här inunder. Ja, det här var svårläst. Anders Birger. Anno 1700 någonting. 1746 tror jag det står där ute. Men det var väldigt svårläst. Det var väldigt mycket text, men det är... Nu skrubbas rent först innan jag kan läsa det här. Någonsin står jag att den står där, kan det vara. Ja, säger det. Det står i alla fall 1768. Kanske lättare sen att komma fram hem och se på det på. Jag tror det faktiskt. Jag ska ta kort på det och förstora upp det sen. När jag kommer hem ska vi se om jag kan läsa. Och här har det stått någonting också, det går inte att läsa. Men det ser ut som det står 1666. Vi hoppas verkligen inte att det står 666. I så fall vet det katten om jag kommer tillbaka. Jag tror det står 1666 och här står också någonting. Fullständigt oläsligt. Ja, vi har alldeles bredvid kyrkan här kraftledningar och jag har haft mina funderingar på om det skulle påverka EMF-mätaren. Men då borde den påverka hela tiden här när jag går efter kanten här, men det gör den inte utan det är bara vid gravarna det påverkar. Så jag tror inte att den här kraftledningen här påverkar EMF-mätaren alls. Men man vet ju inte, men... Nej, då borde den ha lyst hela tiden och kraftigare kanske. Men det gör den inte. Så jag får hoppas att jag har några själar med mig. Ja, det är en fin plats. Den här kyrkan ligger. Tyvärr så går ju motorvägen mellan Göteborg och Alingsås alldeles nedanför. Så man hör ju den hela tiden. Men det får man stå ut med. En väldigt vacker och fin kyrkoruin. Så har ni vägarna förbi här så gör gärna ett besök för här är helt klart en kyrkoruin värd att besöka. Jag trodde faktiskt inte det skulle vara så här mycket kvar i och med att de rev kyrkan, men de har antagligen bara rivit bort det som var trä. Sen kanske befolkningen runt omkring har varit och hämtat lite sten och sånt när de har behövt. Men som det är nu så är den bevarad som den är i alla fall. Det är ingen som kommer att röra den här mer. Fint. De i lastbilen här, de har tittat på mig. Jag har gått runt här med gravarna där. Men de har inte sagt någonting. När man går in eller ut ur kyrkan här så trampar man ju på en gravhäll. Men här är också så här svårt att läsa vad det står på den. Jag tror det står 1687 något årtal där. Men jag kan inte se vem det skulle vara som är här.
Ja. Här är ju en fyrkant. Här skulle ju kunna en klockstapel ha stått faktiskt. Och så här bakom fick jag de kraftigaste träffarna på min EMF-mätare. Så du som är här och som kom till mig, jag får tacka för att du kom. Och så ber jag dig faktiskt att stanna kvar här på den här platsen. Du har det bäst här. Så kommer vi tillbaka och hälsa på dig istället. Här är ett uttag in i muren och det är likadant på andra sidan. Skulle kunna ha varit en ingång till kyrkan här en gång i tiden. Då har vi varit på Skallsjö kyrkoruin och här finns ju definitivt något. Vi har en massa kraftledningar som går intill här, så jag trodde ju garanterat att det skulle påverka EMF-mätaren hela tiden. Det gör det inte, utan den påverkas bara på vissa ställen. Och det borde ju inte sluta i utslag när man ber dem att backa undan, utan hade det varit ett kraftfält ifrån kraftledningarna så borde den ha blinkat hela tiden. Oavsett vart det har gått här efter kanten, men det gör den inte. Jag får inga utslag på kattbollen, ingen som rörde den och ingenting på rempodden. Men som sagt, bra svar på EMF-mätaren. Jättefin kyrkoruin, värd ett besök bara det. Men hit ska nog komma och pröva lite längre fram igen. Kanske till våren blir lite varmare och godare. Får ni ha det så bra så länge. Vi hörs. Tjingeling! Mm.